försöker ju bara engagera mig. Det är ju mer vad hennes mamma gör till exempel. Det är inte sant. Lena är en bra mamma. En bra älskarinna också kanske. Men du är löjlig. Så jag vill att du lovar mig att du aldrig träffar henne igen utan att jag är med. Jag träffar henne hur mycket jag vill. Var jag vill och när jag vill. Det skulle du fullständigt skita i. Det jävla svin! Vad fan gör du? Aj!